Oj, nu kör vi nästan på land här. Jag vet inte riktigt. Stoppa i den på andra sidan. Så håller jag på. Per har ju sagt att han börjat på noll och bedömer alla tjejer nu utifrån hur det går under dagen idag. Du stänger ner mig. Ja, man klappar till. Så att jag tror att det är ganska viktigt att man kanske får en egen tid eller i alla fall någon tid med Per idag för att få göra ett intryck på honom så att han har någonting att gå ut efter när han ska ta sitt val. Hur känner du inför valet? Har du någon känsla? Två personer som jag absolut tror. Varför tror du det då? Magkänslan. Man kan ju se, alltså jag tycker det är ganska tydligt. Jag tror jag absolut Kristin. Ja, jag har nog samma känsla. Jag har en känsla av Kristin. Där ligger hon där borta. Sitter och guppar i båten. Det är mysigt. Ja. Åh, gud vad härligt det är ute. Shit. Ja, men du gillar att vara ute naturligtvis. Ja, gud, det är det bästa jag vet. Jag är ju jämnt ute, alltså. Passa på. Det hade varit kul att sitta i samma kanot som Per. Då hade man fått lite mer chans att prata. Men jag är glad att vara. Kristin fick sitta där också. Så skönt att komma iväg så här nu när jag får lite egen tid med dig också. Ja, inte vara med tjejerna hela tiden. Nej. Jag hoppas du är här för mig. Ja, men självklart. Ja. Absolut, jag är inte här för att skaffa kompisar. Jag är för din skull. Jo, men jag är glad att jag fick lite tid där i båten med Per. Tog min chans där. Ja, alltså nu måste man verkligen passa på att ta för sig och inte vara blyg här. Vad är det du jobbar med för... Alltså, är jag jobbar mest lastbil, med? Alltså? Alltså visst, jag kör mycket lastbil. Mm. Men om någon skulle fråga mig, det är som många gånger frågar sig på krogen eller vart de är. Så alltså, vad jobbar du med? Är jag bonde? Okej, så. Gud vad kul. Ja. Det var 2 år sedan tror jag, sist jag hade ett förhållande. Så nu känner jag att det är verkligen på tiden att skaffa mig en man. Du ska veta att jag vill jättegärna följa med till din gård och kolla hur du bor. Och... Ja. Jag är verkligen jättenyfiken på dig. Kul. Alltså jag ler när jag tänker på Kristin för att hon har liksom ett skratt liksom som ändå liksom hon lockar fram skrattet ur mig liksom och det känns otroligt fint när hon gör det. Samma hela resa. Hon är äkta. Verkligen äkta rakt igenom och det känns bra. Verkligen jättebra.